Per-Erik Björn, Lottas pappa, som kommit till dem, står nu och målar. Och Roland kommer in. Roland. Fina akvarell! Per-Erik. Det är akryl. Roland. Ja, precis. Väldigt fin. Så när tänker du åka tillbaks till Rivieran då? Vatten. Han får inte vatten. Jag bor väl ändå här. Ändå. Roland. Ska du börja jobba då? Eller du kanske tycker det är skönt att vara ledig? Per-Erik. Ja, den ledigheten var ju ingenting jag valde. Precis. Ah, Lotta. Lotta kom in. Lotta. Middagen är klar där nere. Ja. Det var en av de första scenerna i Andra Avenyn. Säsong 2, avsnitt 104. Då Lottas pappa dyker upp. Per-Erik Björn. För att ta hand om företaget. Hans Mosesson spelade Per-Erik Björn. Säsong 2 och 3. Och serien gick mellan 2007 och 2010 i SVT. Och Ica Stig spelade han i hela 13 år. Nu har Hans Mosesson avlidit, 79 år gammal. Han har gjort enormt många roller. Och senast, det var i Sjölyckan. Här har vi den. Och i julkalendern, Panik i tomteverkstan 2019. Han har varit aktiv i många, många år och gjort enormt mycket roller. Och Andra Avenyn. Som Per-Erik Björn. Är en framtida klassiker. Hans Mosesson blev 79 år gammal. Det här var Svenska Film TV-historien till minne av Hans Mosesson. Tack.